I Mölndal finns denna märkliga fontän som från en gräskulle kastar upp sitt vatten i en halvbåge. När fyrans spårvagn kommer inrullandes mot Mölndals resecentrum. Och här framför stadshuset ett konstverk. Ett kvarnhjul i sten som symboliserar vattnets kraft och betydelse för Mölndal. Med de här bilderna på lite olika fontäner runt omkring i Mölndal och med Stensjöns vattenyta här bakom mig så vill jag passa på att önska er alla en glad och trevlig midsommar.